Peter Gerhardsson, nu har du varit förbundskapten på allvar här under lägret i Kroatien. Hur känns det nu när det har kommit igång? Det känns bra. Det har varit bra egentligen från första stund som jag körde igång. Så att det är väldigt bra resurser runt omkring. Så att, ja, väldigt kunniga människor man jobbar med och väldigt ambitiösa spelare. Så att det har varit en optimal arbetssituation tycker jag. Har det varit så kul som du tänkte dig innan? Ja, jag hade ganska höga krav faktiskt. Så att det, ja, det har det varit. Det har varit både roligt och framförallt väldigt, väldigt, väldigt inspirerande att jobba med sån här grupp. Om man tänker på dina idéer då som fotbollstränare, vad vill du se? Vad har du försökt? Hur har du satt prägel på det här laget den här veckan? Ja, vi har ju lagt, kan man säga, ett kortsiktigt fokus på Kroatien och idéer där. Och jag tycker att spelarna är väldigt taktiskt kunniga. Alltså, ja, sa du någonstans efter fjärde, femte dagen att väldigt snabbt kommit in i hur vi vill ha det. Så att det finns ingenting att klaga på där. Det är alltid en blandning av den struktur man vill ge som tränare och sen... Så speluppfattningsmässigt så måste spelarna lösa situationen själv och det är det som återstår imorgon. Men du säger att ni bara fokuserar på matchen imorgon, men om man tänker på lång sikt, vad tror du skillnaden är med ditt sätt att vilja spela fotboll till skillnad från hur det här laget spelade innan du kom? Jag vet, jag har inte funderat så mycket på det utan vi startade tidigt här under sommaren och kollade på den här första motståndaren och när vi har mött dem här imorgon så har vi lite mer erfarenhet allihop och borde ha spelare. Jag har ju bara sett spelarna antingen i klubblag eller i landslag och nu har haft dem i träning så att det är viktigt för att du ser egenskaper då som du kan tillföra när det gäller spelidé också. Men ändå, du har väl någon tanke hur du vill spela fotboll eller utgår du bara från spelarna? Ja, jag vill vinna matchen på tisdag så att det är, och sen har vi nästa motståndare Danmark så att det är. Läsa av den taktiska skickligheten, det tycker jag är intressant med spelare. Hur mycket kan man förändra, vad kan de förändra och så vidare. Och jag tror att ju skickligare spelare man har på det sättet så ökar ju möjligheten att göra förändringar till som passar bra mot just den motståndaren. Så att, vi får se vad som händer framöver. Vad blir viktigast mot Kroatien? Alltså, Kroatien är ju ett markeringsriktat lag så att vi ja, kanske inte riktigt vana vid att ha spelare hela tiden i rygg och då blir passningstempo och passningsvinklar väldigt viktigt. Att vi inte hamnar i felvända positioner utan att vi öppnar upp plan på ett bra sätt. Offensivt så är markeringslag så kan man flytta på spelare. Och det innebär att en rörelse kommer att vara viktigt. Så att defensivt så är det ett lag som har en tydlig idé med sitt både kortpassningsspel och så vidare. Och det känns som att vi förhoppningsvis kan vinna en del boll i att vara aggressiva själva i försvarsspelet. Inför den här samlingen eller efter EM så din nya trupp så försvann det några spelare från EM-truppen. Och det blev en liten grej då, men har det någonting som har märkts av i den här gruppen nu tycker du på något sätt? Nej, ingenting. Utan de här 23 som är uttagna nu, de är ju nya för mig. Så att jag har inte ens ägnat en tanke åt de som inte är med utan jag fokuserar på de som är här. Så att det tror jag. Det verkar så på spelarna också. Sista fråga då. Nu ska vi precis här vid 12 ska Danmark namnge sin trupp, eventuella trupp för sin VM-kvalmatch. Om de inte får till ett lag så blir de utslutna gruppen. Hur har dina tankar gått kring det? Vad skulle det betyda? Typiskt en fråga som jag överhuvudtaget inte funderar på nu utan skulle det inträffa någonting så får man ta det när det blir och så vidare. Utan vi har all energi, all fokus är på matchen imorgon så att det är saker som inte vi kan påverka och om det blir så eller inte blir så får vi prata om det på onsdag. Tack så mycket Peter. Tack.